Det var ju tufft i överkant det här förstås när man väl skulle spela på start I Champions League för första gången. Hur upplevde du det? Klart det är tungt. Jag kom I underläge så pass tidigt I matchen. Men jag tycker vi har en bra första halvlek. Vi är med bra. Skapar ändå chanser. De har mål på sina chanser, det gör inte vi. Ja, hur var det då om du nu ska jämföra med vad du upplevt tidigare? Ja, det är klart detta utöver det vanliga. Jag har spelat allsvenska Champions League-kval och ungdoms Youth League. Det är klart en stor skillnad. Vad var den stora skillnaden? Tempot framförallt. Sen Champions League här inne är alltid något speciellt. Fansen sjunger något otroligt. Även om det ligger mot 5-0 så fortsätter de sjunga. Så det är mest den stora grejen, att det är så bra tryck. Att motståndarna är liksom inte lika stort tycker jag. Att det är sånt tryck skapar också en känsla för oss I laget. Du säger att de var kliniska där, åtminstone om vi nu talar om de två första målen. Varför mera kliniska? Vad är anledningen till det tror du? Ja, bra fråga. Det är väl därför de är där de är. Ja. Det är väl en stor skillnad. Jag är med på sina chanser. Man är inte där annars om man inte har med på sina chanser helt enkelt. Du fick ju in en riktig sån klassisk Brorsson-tryckare. Då tänker jag på farsan först. Han träffar oftast inte bollen på slutet på Zlatan. Var det medvetet? Nej, det var lite frustration. Det är lite hänt I slutet. Så det var inget medvetet. Så, ja, lite trött och kom lite efter. Men det känns lite skönt ändå? Ja, alltid skönt att trycka till mig också. Speciellt då Zlatan ska inte känna att det är allt för lätt. Han ska känna att man är liksom där. Och ja, alltid kul att trycka till honom. Du, tror du att det finns någon i motståndarlaget idag som ligger på din lön? Vad sa du? Tror du det finns någon i motståndarlaget idag som ligger ungefär på din lön? Ja, det är kanske materialen. Ja. Inte ens det. Ja. Lycka till framöver. Tack.